Vad har vi nu? Jag har tappat mitt schema. Weasley gav mig ett meddelande. Ja, vad är det? De sa att de hade gömt portabla kärr på gårdarna. De vill att vi aktiverar dem. Det finns ett där uppe. Vi måste bara hitta ett sätt att få ner den och till mitten av gården. Kom igen, vi fixar kärret. Fred och George har använt flag raid för att markera var sakerna ska stå. De här kryssmarkeringarna måste betyda någonting. Fred och George har använt flag raid för att markera var sakerna ska stå. Toppen! Nu kommer vi upp på taket. Varför klättrar vi upp på taket? För att komma till kärret. Finns det ett kärr på taket? Ett av Fred och George bärbara. Jaha. Det var kul. Du är lika smart som du är modig, Harry. Vad gör vi nu? Taket är trasigt här. Vi måste laga det för att jag ska komma över. Kärrlådan måste vara i det här tornet. Bryt upp! Fred och George sa att vi måste lägga kärret mitt på gården för att aktivera det. Så du måste klättra ner. Se upp! Vi måste ställa lådan mitt på gården. Jag antar att kärrlådan ska stå på kryssmarkeringen. Såja, släpp den där.
Nu måste vi stå på avstånd och kasta redukto eller incendio på den för att aktivera den. Ställ ner lådan på kryssmarkeringen. Accio! Man måste medge att Fred och George kan sina saker. De sa att de hade gömt lådor på de andra gårdarna också. Du borde gå dit och aktivera dem med. Jag tror jag stannar här och ser om det kommer några hinkepunkar. Jag har funderat. Om vi saboterar klockan i klocktornet kan Umbridge inte hålla sina lektioner i tid. Men hur ska vi sabba den? Den är enorm. Enkelt. Vi flyttar några kuggor så blir klockan helt vild. Kom igen Harry, det är genialt. Okej, nu gör vi det. Jag kan nog inte hjälpa till. Inte när jag är perfekt. Men om jag skulle stå på gården och hålla utkik, då skulle jag väl egentligen inte göra något fel. Tala om när ni är klara. Ron, du är också perfekt. Vi måste få klockan att gå baklänges först. Vi måste flytta alla kugghjulen dit. Det måste finnas något annat vi kan göra för att ställa till det. Leta där uppe. Titta där uppe. Det här är så häftigt. Något användbart där uppe. Där är några extra kugghjul. Toppen, skicka ner dem till mig. Försiktigt! Schysst. Oj då. Wingardium Leviosa! Det var allihop! Kom ner då! Vi måste få tillbaka det. Vi placerar reservkugghjulen på murtorna på högra sidan. Det här är så häftigt.
inte. Fort, få ut det. Schysst. Det skulle vara häftigt. Jag längtar efter att få se Umbridge min när hon ser det här. Ja, då så. Vi sticker därifrån när vi åker fast. Det får nog Umbridge att tänka sig för lite. Hon kanske till och med börjar ångra sina planer på att ta över Hogwarts. Bäst att vi går. Flammade tvestjärtar. Ja, oh, de är överallt. Okej, okay, Harry. Hej. Jag vill verkligen åka till Hogsmeade nästa gång. Följer du med? Fortsätt let. Tjena. Tjena. Vad du behöver till professor Snapes uppsats är trolldrycker och magiska brygder. Det här är boken vi behöver. Åh, titta! Månsten kallas ibland för önskesten. Hermione. Åh, nej. Du måste skriva den här uppsatsen, men jag kan berätta den åt dig. Och därför, och de, vilket avslutningsvis... Då så, vi tar med uppsatserna till professor Snape. Harry. Du kommer inte tro vad vi håller på med. Aktivera portabla kärr åt Fred och George. Ja, hur visste du? Jag tog ner nästa åt dig, men sen kom slemhögen Malfoy och jag fick gömma den. Snyggt, kompis! Vi lägger kärrlådan mitt på gården. Det där vill du nog inte göra. Försvinn! Du tror att du är så bra! Här ska du få, Potter! Nolla! Protego! Expelliarmus! Let's go.
slipper alltid klonken. Fint! Bra gjort, Ginny. Tack, Hermione. Hörru, jag hjälpte också till. Tack, Ronny Pony. Wingardium Leviosa! Hoppas det svärtar ner Umbridges namn hos ministeriet. Ja, hon blir överhopad av klagomål. Kan vi gå nu?